Men nu har vi kommit till vår nästa hemliga destination här. Och vem har vi kommit till? Till Tom Svensson. Eller rättare sagt till där mina bilar står. När de inte används. Och nu står vi framför en klarröd XJS 1975. Som står i sin vintervila. En bil som jag haft i många år. Och den har väl fungerat som en sommarbruksbil för mig under alla dessa år efter att den har blivit färdig. Hur länge har du haft den ungefär? Sen 2012 skulle jag tro. Den är rätt tidig, va? Ja, den är nog... nu ska vi se. Vi har ett chassinummer som är 5900 någonting. Så att det betyder att det är ungefär den 900 byggda av de vänsterstyrda XJS-erna. Så det är någon gång i andra halvan av 1975 som den har byggts. Och levererades först till Tyskland som många andra XJS-er gjorde. Och det här var inte någon bil som vi kunde köpa i Sverige på den tiden. Utan de 75 år som finns i Sverige, de är importerade från oftast Tyskland eller England. Kan vi titta lite under huven här framme? Absolut. Snyggt med rött och svart. Ja. Så, här har vi då en gammal V12 av första generationens insprutning. DJ Tronic som funkar hur bra som helst om man sköter om den, som du vet Adam. Den hoppar igång på sina 12 cylindrar när man vrider om nyckeln, så att det finns ingenting att gnälla på när det kommer till den här motorn. Den här 10 går ju så grymt bra. Ja. Så personligen, jag tycker personligen att den motorn går ju mycket, mycket trevligare, mycket piggare än de senare. Ja. Till en annan bränsleförbrukning, men det behöver man inte prata om. Nej. Det den här motorn skulle ha, det var väl en bättre växellåda som kom senare då. Så är det något negativt man kan säga med de här tidiga, så är det just växellådan som tar ganska många hästkrafter. Den är bara trestegad, så att den skulle ha mått mycket bättre av en tillväxel. Men å andra sidan, om man jämför med dåtidens bilar 1975, så får man väl säga att den var väldigt pigg. Sen ser jag att vi har en annan som gömmer sig här. 75, vad är det? Det här är en 75 också. XJ12 Coupé, vänsterstyrd, som är byggd någon gång 1974, för den har då fyra stycken förgasare istället för den insprutningsmotorn som kom andra halvan av 1975. Så den här byggdes någon gång 74, såldes första halvan av 75 och gick då till Nederländerna. Där den var fram till 1984 när den kom till Sverige. Och bytte ägare ett par gånger innan den kom i min ägo. Det är en originalbil som inte har kört så mycket eller brukats. Tyvärr får man väl säga. Så det finns en hel del att göra på den innan den kommer ut i trafiken. Den har ju lite känd ägarhistorik eller något du vill... Ja, den är väl känd så att man känner till den, vilket är ganska ovanligt när det kommer till de här gamla bilarna. Det var så att jag har kontakt med en av de tidigare ägares son som berättade att han semestrade med den här bilen när han var en liten grabb. Och hans pappa då köpte den här 1984. Hade samtidigt en tvillingbåt av Krügers båt, träbåt. Och av
olika anledningar var han tvungen att sälja den här bilen, för han valde då istället att lacka om sin båt som gick på ofantliga summor. Och då bytte den ägaren 1984 och hamnade i en källare som då gjorde att den blev ståendes helt enkelt. Den användes inte tills att jag kom och köpte den då. Så planen är att den ska få komma ut på vägarna så fort som möjligt. För den är fantastiskt fin under all damm. Ja, men tack så jättemycket för att vi fick se de här två underbara bilarna. Hoppas vi kan se i alla fall den ute på någon träff i sommar. Ja, men absolut. Och när du är färdig med den så kommer jag upp och åka med. Ja, det får du. Ja. Det var jättekul att du kom.